Hur mycket vet ni om Palmemordet? Kan någon hjälpa mig? Vi söker en ensam gärningsman. Han sprang upp för trapporna. Vad heter du? Känner du inte igen mig? Jag är Lisbeth Palme. Det är Olof som ligger här. Brottsoffer statsministern. Stig. Så du var först på plats? Högst rankad polis. Jag tar övervakningsledningen. Vi befinner oss nu i den största mordutredningen någonsin i Sveriges historia. Stig Engström. Jävligt ivrig mediakåt. Vad säger han då? Ja, det är det som är problemet, att han ändrar sig hela tiden. Jag tänker att vi tar det från början helt enkelt. Jag rusade fram för att hjälpa honom. Jag kände hans borttynande puls. Jag bara sprang efter honom. Den mördaren. Men var inte det livsfarligt? Ja. Du är ju en hjälte. Kan inte du berätta om vem du är? Jag är faktiskt ett stycke nutidshistoria. Hans historia från motkvällen går inte ihop. Jag håller ni fortfarande på med den där clownen? Egentligen är han bara en fjant. Exakt. Finns det någonting som plågar dig? Ett namn som dyker upp. Något sånt skulle han aldrig kunna göra. Stig, vad är det som du ångrar? Ja, vi vet ju båda två att du kommer åka fast förr eller senare. Jag skämtar bara, Stig.